Idag är det onsdag och jag är ledig från skolan. Jag har alltså en hel ledig dag framför mig. Så jag tänkte, jag har precis gått upp och klockan är typ 8:30. Så jag tänkte fixa lite frukost och sen får jag se vad jag vill göra. Ja, detta blir dagens frukost. Ett kanelknäcke, ett kokt ägg, vatten och en liten skål med kvarg, müsli, blåbär och hallon. Så den här tänkte jag käka nu. Ja, det är typ jätteregnigt ute. Jag tror inte ni ser det faktiskt, men jag tänkte i alla fall gå ut och fixa i stallet och vet inte om Sille behöver täcke, men det är ju faktiskt ganska varmt. Och här ser ni förresten vår nya hängmatta. Very nice. Eller vad säger du? Eftersom det är så dåligt vädret så passar jag på att fixa lite med tekniken här. Just nu håller jag på och importerar bilder, som ni kanske ser, från mobilen så att jag kan rensa av lite. Och även lägga in bilder på USB. Nu kör vi på unga föräldrar och laxsoppa. Nu har jag precis tagit in hästarna. De står och äter för fullt. Så de ska få stå och äta här en stund innan mamma kommer hem, för då ska vi ta en promenix. Vill du inte kissa? Jo! Jo! Ja, vi ska få gå ut och gå. Lite sväng så att vi kan åka till Jönköping sen, jag och mamma. Innan vi lämnar A6 hoppar vi in på espresso, och så mamma köpte vaniljsirap. Och jag fick med ett iste och en mini chokladmuffin. Så nu ska vi, mamma ska instagramma och sen så ska vi in på Jula som ligger där. Och sen så ska vi in på Willys. Och sen så ska vi hem. Nu är vi på Jul och köper skyddsskor till mig. Det blir den där modellen. I och med att jag ska jobba i stall. I månad. Pussi! Jävlar, ska vi köra här? Nu håller jag och Dennis på att laga lite mat. Det blir Dennis favoritkyckling. Sen ska vi koka lite ris.
Ska vi käka lite? Sen ska vi kolla på Maren och Tobias. Vad säger de där? Fint. Ska vi se hur kaninen har det? Hej! Här är alltså hans... Ja, han har en egen hage. Och sen så har han även ett eget tvåvåningshus. Så jag tänkte att vi skulle... Gå in, hälsa på han. Min lilla gulliga kanin. Har du det bra här i buren? Är det en rolig bur att bo i? Yeah. Sen ska vi säga god natt och kolla så att han har mat och så. Tror han har det kvar? Jajamän, jag ska väl ta och plocka lite maskrosblad. Så att han blir nöjd och glad.